Kommer inspektören att tala om för dig när det är läge att köra om? Det här är en sak som många glömmer bort att fundera på när man närmar sig ett annat fordon som kör långsammare. Och då får du avbryta alltihopa, vilket på en uppkörningssituation inte alls kommer se särskilt bra ut. Hej, Rune Wåhlin heter jag. Jag arbetade tidigare som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov i Uppsala. Under min tid där så bedömde jag mer än 5000 körprov för behörighet B. Då satt jag i passagerarstolen och tittade på aspiranten och hur den betedde sig här när den satt bakom ratten på körprovet. Och ett av de moment som jag bedömde under de här mer än 5000 körproven, det var något som kallas för omkörning. Man kan väl säga, definitionsmässigt så kan man väl säga att om du passerar ett annat fordon, det är två körfält på väg genom stan, du passerar ett fordon till höger och du ska svänga vänster längre fram, det andra fordonet fortsätter i sitt högra körfält. Eller till vänster menar jag, och det andra fortsätter i sitt vanliga körfält. Ja, då kallas det inte för omkörning, då kallas det helt enkelt bara för att passera ett annat fordon. Så det här är en ganska viktig definitionsskillnad. På uppkörningen så det är inte så värst ofta som det förekommer tillfällen att köra om. Det vanligaste platsen som det förekommer tillfällen för en omkörning på uppkörningen, det är på motorväg egentligen. Landsvägssituationer och omkörning kopplat till uppkörningssituationer är inte lika vanliga. Du som övningskör inför körprovet, du kanske har lite svårt att hitta tillfällen att träna på omkörning. Men om du har möjlighet så se till att försöka hitta sådana här tillfällen. Är det så att du övningskör, någon mer som du vet, som du känner som övningskör också samtidigt som dig, försök att synka era övningstillfällen så att ni kan träna omkörning. Du kan ju köra om den andra kan testa och träna på att köra om dig. Om du lär dig att köra bil på en trafikskola eller om du kör både privat och på trafikskola, så kommer trafikskolan se till att du får tillfällen att öva på omkörning. Och tycker du själv att det är lite klent med sådana tillfällen, så prata med din trafiklärare och säg att det här med omkörning, jag vill kunna det om det dyker upp på uppkörningen. Och jag vill kunna det sen när jag har mitt körkort. Så jag vill träna mer på det. Så fråga efter sådana tillfällen. För spontant så kan det annars vara lite svårt att hitta sådana här tillfällen ute i trafiken. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd, utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafiko så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Vad är det som inspektören tittar på då när du kommer till uppkörningen och så kommer du till en situation där det skulle kunna vara läge för en omkörning? Vi säger att du är ute och kör på en 70 eller 90 sträcka. Vi säger 90 sträcka säger vi. Det är landsväg och du kommer ifatt långsamt ekipage. Vi kan säga att det är en traktor eller om det är någon semesterfirare med husvagn bakom som har all tid i världen och bara ligger och puttrar på utan hänsyn till andra trafikanter. Vad är det du ska tänka på då? Ja, en sak som nu säger jag inte det här vad som är viktigast, för alla delarna är lika viktiga. Men det här är en sak som många glömmer bort att fundera på när man närmar sig ett annat fordon som kör långsammare. Och det är trafiken som är bakom ditt eget fordon. Fokus blir ofta liksom på den här långsamma fordonet som ligger framför. Man glömmer bort liksom att titta bakom. För när du börjar närma dig den här långsamma så kommer det andra fordon som närmar sig dig och den här långsamma också. Och som mest troligt planerar för att köra om. Och om du inte har koll då så att säga på den trafiken som är bakom dig, då kommer du komma i en situation där du planerar liksom din omkörning och så blir du plötsligt medveten om att någon annan är på väg om dig. Och då får du avbryta alltihopa, vilket på en uppkörningssituation inte alls kommer se särskilt bra ut. Och i det riktiga körkortslivet så kommer det att kunna vara tyvärr då rent av trafikfarligt.
Så på uppkörningen, om det kommer fatta ett långsamt gående fordon, kolla bakåt. Var nyfiken på vad som är bakom dig, vad som är på sidan om dig. Titta framåt. Vad händer framför det här? Vi säger att det är ett husvagnsekipage då. Hur ser vägen ut framåt? Är den kuperad, alltså backe upp och backe ner? Är det svängar vänster, svängar höger? Är det korsande gator där det kanske kan komma ut annan trafik? Hur ser det ut? Är det här en lämplig plats för att göra en omkörning? Inspektören vill ju se att du kan göra den här bedömningen. För kommer inspektören att tala om för dig när det är läge att köra om? Nej, det kommer han inte göra. Inte spontant i alla fall. Om du sitter här och funderar på, ja nu den här långsamma ekipaget är framme, är det okej om jag kör om? Och du ställer den här frågan till inspektören, så kommer inspektören säga, ja visst absolut, om du bedömer att det är okej att köra om så är det helt okej för mig, säger inspektören. Och så tittar de på de här delarna då på körprovet, hur du hanterar omkörningssituationen. Och vad är det man kikar på då, om jag ska ta lite korta drag. Din hastighetsanpassning in mot den här situationen. Hur ser avståndet ut mellan dig och det långsamma fordonet? Hur bra koll har du på trafiken som är bakom dig? Jobbar du någonting med sidospegeln och ser, är det någon annan som är på väg om? Vi kommer in i en sommarsäsong här nu där de här snabba tvåhjuliga fordonen som kallas för motorcyklar blir ganska vanliga ute på landsvägarna. Och de har en tendens att komma väldigt snabbt bakifrån. Dessutom är de mycket mindre än en personbil eller en lastbil, så de är inte lika lätta att upptäcka. Och det har du ju allra bäst nytta av din backspegel och av din sidospegel förstås. Vilken växel har du här i omkörningssituationen? Om du håller en hastighet runt 90 km i timmen, då spelar det egentligen ingen roll vilken växel du har. Men om det är så att du behöver gå ner lite i hastighet, du kanske behöver gå ner närmare 70 exempelvis på en 90-väg, då kanske det är idé med att växla ner. Kör en 6-växlad bil, kanske 5:an eller 4:an kan vara lämpligt. Och varför då? Jo, för att du vill ha en snabb accelerationsfas helt enkelt. Du vill inte ta en lång och utdragen omkörning om det går att undvika det. För du vill inte befinna dig så att säga i fel körfält, alltså i ett körfält som faktiskt är mot färdriktningen, den ordinarie färdriktningen, längre än vad det är nödvändigt. Så på uppkörningen så ska du se till att du kan bedöma om det här är en lämplig plats att köra om på. Vilken hastighet kan du hålla i omkörningssituationen? Hur ser trafiken bakom ut? Är det någon annan som är på väg att köra om? Hur är sikten på körbanan framför? Är det skymd sikt, backkrön, skymda kurvor, vänster, höger? Kommer det trafik från anslutande vägar? Alla de här sakerna skulle du kunna ha med dig och göra en bra bedömning av på själva körprovet. Jag ska säga en annan sak också när det gäller det här med att fråga inspektören. Därför att en sak som jag upplevde under min tid som inspektör var att ett av skälen till att man inte var så villig att köra om, det var just utöver det att man kanske inte hade tränat så mycket och var så väldigt bekväm i det, så var det att man inte riktigt visste hur länge ska vi vara på den här vägen. Är det liksom värt att lägga tid på att köra om nu? Eller är det så att precis efter att vi har kört om så säger inspektören, nu ska du svänga vänster där borta. Då har man liksom kört om helt i onödan. Så i den här situationen då skulle jag som aspirant fråga inspektören och säga, hur långt ska vi köra nu? För jag tänkte planera för att köra om den här, är det värt det? Eller är det så kort sträcka att det är bättre att jag ligger kvar bakom? För det här är en information som du faktiskt behöver känna till för att du överhuvudtaget ska kunna göra bra beslut vad gäller omkörningssituationen. Så ut och öva. Se till att din handledare och du hittar situationer där ni kan träna på omkörning. Påpeka för din trafiklärare om du går på en trafikskola att du vill öva ordentligt på omkörning om du inte spontant får göra det så att du känner dig nöjd. Och sen tränar du så mycket du bara kan så att du får upp en rutin och en trygghet på det här. Så att om det kommer till en situation på uppkörningen så ska du känna dig lugn och trygg med att det här fixar jag så att det inte blir en sak som leder till underkänt.
För en av dem, om man säger så här, de vanligaste och allvarligaste misstagen är i så fall om du skulle märka att du kommer ifatt det här fordonet alldeles för fort, det långsamt gående fordonet. Du kommer upp i baken, du får för kort avstånd. Inspektören måste ingripa exempelvis. Eller om det är någon annan som är på väg att köra om i situationen och inspektören får ta tag i ratten och säga nej, det här går inte. Vi håller själva på att bli omkörda, nu kan du inte köra om. Eller om du har fel växel i en situation, du kanske ligger på för hög växel, du får ingen accelerationsfas. Inspektören ser att vi kommer aldrig hinna om det här husvagnsekipaget så att jag måste avbryta och ta oss in bakom här igen. Det här är ju ganska vanliga misstag faktiskt och väldigt allvarliga också. Konsekvenserna av att göra en misslyckad omkörning på landsväg är ju faktiskt ganska katastrofala. Så se till att du tränar på det här. Lägg så mycket tid du bara kan på att träna omkörning så att du är beredd inför körprovet. Okej, nu vet du hur inspektören tänker. Nu vet du inspektörens tankar kring själva uppkörningssituationen. Nu vet du vad du ska öva på och vad du ska vara beredd på. Så ut i trafiken och öva nu och sen när du kommer till körprovet så tar du och sätter omkörningen om situationen skulle dyka upp. Lycka till på körprovet!